Arya Skala då, det är exakt samma som jag har gått igenom innan. Längs skala har ni, skala ser ut så här hela tiden. Denna skala är hela tiden så här. Här är jag bilden, verkligheten. Så om jag har 3, 1, det betyder att jag har bilden är större än verkligheten. Förstorat är det. Men om jag har 1, 3, det betyder att bilden är mindre än verkligheten, så har jag förminskat. Alltså bilden är mindre än. Okej, när det handlar om area, ser ni att area är hela tiden kvadrat. Då betyder det att ni gör det också med kvadrat. Som jag har, som här nu då, så har jag 2, 3, 1. I kvadrat så har jag 9, 1. Det betyder att om jag har en som jag ska, bilden som jag ska förstora 3 gånger, då måste jag ha 3 cm. Så om jag har 1 cm från början, så jag måste ha 3 cm här och 3 cm där också. Men däremot, om jag har 1, 3, det betyder att jag har jättestor så här, så har jag 1 i kvadrat nu då, 1, 9. Så det betyder är att min bild måste minska 9 gånger, inte bara 3 gånger. Och min verklighet måste öka 9 gånger. Okej? Det är lite svårt kanske att förstå, men kom ihåg bara att upphöj till 2. Det är för att ni får arga i skalan då.